med mig i min vlogg. Vad ska vi säga? Bara berätta vad vi ska göra. Nu så ska vi på en wizard fest. Vi är som jätteoklart trollkara just nu. Kan vi slälla rita abrakadabra. Kan vi rita varsin lightning bolt? Ska vi rita en blixt? Snälla. Jag kan rita en av min finne. Ja. Så passande. Ja, det här är liksom min outfit, jätteoklart. Vi fick reda på att det var wizard tema i sista sekund, så vi hann inte riktigt. Jag har alla mina Harry Potter saker hemma i Sverige. Vilket supergrejer. Jag tänkte faktiskt ta med mig min kofta med Gryffindor merch. Det här är min väg. Ni ska få se bättre imorgon, men jag är så jävla nöjd. Jag satt och höll på med det här i fem timmar typ. Helvete. Jag skulle ladda telefonen. Det är glada miner. Vet du the three unforgivable curses, Marie? Det är Matilda. This is our Danish friend. Oh, is it a lock? Yes. Hi. Nice to meet you guys. We love the Danish. Scandinavian girls, we yes. Find each other here. Yes, we are allies. Yeah. We're about to draw lightning bolts in our foreheads. Okay, it's long. Oh my god. Yeah. This is our darling Harry. Can you see it? No. Can you see it? Okay. I'm gonna try to do it. Ah, shit. Okay, it goes. Do you want me to do it? Okay. I'm not artistic at all. Okay, stand here. Do it over my pimple. Yeah. Okay. Yeah. Okay, well, it's kind of like geometry. Okay, I didn't do it over you. Marie, it's not good. That's geometry. Shut up. Now we're all ready. Show them your lightning bolt. So lame. So we're not on theme at all. Nope. But whatever. Okay. Yeah. I feel like I'm very cute. See you on the you're so tan, Marie. Yeah. Both of you are so tan. Okay, I'll see you at the party. Potter is dead. Hej som på er. Det är en ny dag. Jag hade inte tänkt vlogga idag egentligen, men jag tänker att jag kan filma lite nu på morgonen i alla fall. Vi håller på att vänta på vår polare som ska hämta upp oss och köra oss till skolan. Det är en onsdag idag och den här veckan har gått sjukt snabbt än så länge, vilket jag är så tacksam över. Här har vi min vägg. Jag ska visa bättre sen när det är städat och fräscht, men jag är så jäkla nöjd. Senaste gången vi sågs var innan vi skulle på Halloweenfesten, och jag filmade lite på Halloweenfesten. Och det var kul faktiskt, tycker jag. Det var typ 3-4 olika frats som hade en gemensam Harry Potter-fest. Och ni vet ju hur mycket kärlek jag har för Harry Potter, så jag hade väldigt kul. Däremot så fick vi reda på temat alldeles för sent, så det enda vi hade var liksom ett litet... Ja, ni såg ju ärret i pannan. Här har vi Marre. Hej! Så fint! Är du taggad på dagen? Det ska bli en härlig dag. Det ska bli 29 grader här idag och sol. Och jag slutar tidigt, så jag ska hem och sola efter skolan. Och jag har ju berättat om hur typ dåligt väder har varit på sistone, vilket har varit skönt. Men nu är det värmebälja igen. Jag gillar värme. Jag ska vara i skolan till typ 4. Det här är min outfit. Jag har en klänning. Jeansjackan var ju kanske lite onödig, men jag känner att det gör hela outfiten lite roligare. Och så har jag mina nya solglasögon som jag köpte på second hand. Jag tycker faktiskt att de är ganska coola, om man har dem här nere. Men nu ska jag ha dem där uppe. Jag har i alla fall psykologi första lektionen. Jag har en psykologi-essay som jag ska lämna in ikväll. Som är på 5 sidor. Och måste ha APA-källförteckning. Så det har jag suttit och hållit på med de senaste 3 dagarna. Men ikväll ska den äntligen in. Och när den är inne kan jag äntligen börja plugga till psykologiprovet som jag har på måndag. Sen har jag även en midterm i statistik. Nästa vecka, jag hade en midterm i statistik för 2 veckor sedan och jag har fortfarande inte ens fått tillbaka resultatet. Så love that. Men glada miner, nu ska vi i alla fall till skolan. Det är ännu en ny dag. Jag vet att jag är dålig och hoppar mellan olika dagar hela tiden, men jag filmar bara när det händer någonting kul. Och just nu idag så ska det faktiskt hända någonting väldigt kul. Marie, kom in.
Vill du berätta vad vi ska göra idag? Vi ska på UCSB fotbollsmatch. Yay! Och för er som inte vet, så det är en fläkt här förresten, nu undrar vad det är som låter. Men vi går ju på SBCC heter det, men vi bor i ett område där alla som går på UCSB bor. Så de som går på UCSB eller de som spelar soccer, fotboll, har en match ikväll. Och eftersom vi bor precis bredvid fotbollsplanen så ska vi dit med några kompisar. Och vi är jättetaggade, det här är vår första match. Och vi båda har ju varit på utbytesår innan, så vi vet ju lite hur spiriten har varit på de skolmatcherna. Så därför är vi väldigt taggade. Men jag ska ta ut mina flätor. Marie gjorde 2 stycken inbakade flätor på mig igår natt. Och de har varit inne sjukt länge. Så jag ska ta ut dem nu framför kameran. Och jag hoppas att det här blir bra, för det finns ingen återvändo. Jag har redan duschat kroppen och allt, så jag kan inte fixa det. Och jag har inte tid att fixa det heller. Oj. Jag är taggad på att se. Okej. Det var ju jättefint, Victoria. Det är helt perfekta vågor. Ja. Men jag tycker det syns himla tydligt om det är flätvågor eller om det är så här att man har lockat det. Ja, kanske. Mitt hår är jättefint. Ja. Mitt hår har blivit himla solblekt. Mm. Båda våra hår har blivit sjukt solblekta. Ungefär. Ooh! Snyggt! Wow! Tycker du? Ja. Ja, så här blev håret i alla fall. Och här har vi sminket, exakt samma vanliga. Ser ut som jag är en påskkärring. Igår var det Halloween. Eller det är Halloween i R-virus nu. Vill du berätta varför? För att det var en skjutning på Halloween för exakt typ, år sedan. Det var den videon jag gjorde. Om ni har sett den. Om, så de firar inte Halloween här. Nej, exakt. För att respekt mot dem som dog i den hemska skjutningen. Så därför är det Halloween veckan innan istället. Men igår så var jag och Marie bara inne och kollade på Step Up, för att vi kände inte för att festa på Halloween. Och vi har inga kostymer heller. Här är min vägg för övrigt. Jag är så nöjd med alla mina kompisar och familjemedlemmar på väggen med mig. Vi är på väg till matchen. Vi går här med massa andra. Har jag ens sagt vad det är för match? Har jag sagt att det är Cal Poly versus? Ja. Så vi är taggade. Jag har med mig kameran, så jag ska försöka filma lite på kameran. Men det kommer ju vara sjukt mycket människor där. Så vi får se hur det går. Och sen kan jag också säga att det är en kille som jag har skrivit lite med, som går på Cal Poly, och han spelar i deras fotbollslag. Och det hade jag helt glömt bort, men nu sa han det, att han spelar, så det är kul. Men han skrev det. Ja! Ja! Så det ska bli kul. Och sen är det Halloween typ helg. I den här helgen, så vi får se om vi ska göra på någon Halloweenfest sen efter. Vi är inte riktigt i ordning gjorda för Halloween, men vi får se. Kvällen är ung. Fuck Cal Poly! Stop doing that! Fuck Cal Poly! Fuck Cal Poly! Vart gick det? Vart är det? Nej, den filmar den! Jag måste bara flika in här, för det här är det konstigaste någonsin. Men ser ni det här som flyger i luften? Ja, det är då tortillabröd, för att det är en trend att man kastar tortillabröd på planen. Okej, vi är hemma ifrån fotbollsgamet, och alltså inte amerikansk fotboll utan svensk fotboll, så soccer bara. Men ni såg ju det. Och nu så har våra kompis bjudit in oss på en fest i
volleybollhuset och waterpolohuset. Så och det är Halloween tema. Ja, vi gillar inte waterpolo killarna. Ska vi säga varför, Marie? Lite story time. Det är enda festen vi inte har kommit in. Vi stod där igår och vår kompis sa att vi skulle komma in. Och så sa jag bara, det här var inte igår. Nej, det här var några veckor sedan då. Men och så sa jag, vår kompis bla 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 är där inne. Och de bara, vad var de sa ens? De bara, okej, men han kan inte bjuda in folk typ. Och jag bara, nej, okej. Och sen kom den andra killen och bara, jo, släpp in dem. Så här. Och sen så började den andra killen hålla på och käfta emot. Och bara, nej, det är för många tjejer här inne. Och vi bara, okej. Och så gick vi därifrån. Och det sitter kvar djupt. Så nu är vi irriterade på waterpolo killarna. Men nu måste jag komma på någon Halloween outfit. Last minute Halloween outfit. Så jag återkommer när jag har bestämt mig vad jag ska klä ut mig som. Okej, nu ska jag visa min outfit här. You wanna show them my outfit? This is my outfit. No one cares. I'm a basketball player. And Victoria's outfit. Pirate. Yeah. You show Look them. At the shoes. That could be pirate shoes. Pirate. Not really a pirate, but we'll let it slide. Excuse me? We'll let it slide. Jasmine. What's up? Det är en ny dag, det är en tisdag och jag måste verkligen börja springa till skolan alldeles strax. Eller springa till skolbussen i alla fall. Men jag hade tänkt bara ta upp kameran och börja filma lite från idag. Jag ska börja med att visa min outfit tänkte jag. För att jag har faktiskt klätt upp mig lite för en gångs skull. Jag har en svart klänning. Ett par cowboy boots. Och sen bara en jeansjacka. Det här kommer nog vara alldeles för varmt. Men jag känner att jag får uthärda. För att jag har alltid typ flipflops. Och shorts på mig. Så lite uppklädd kan man få vara. Men lite frustrerande. För att jag måste verkligen gå in på badrummet och borsta mina tänder. Men min roommate. Kill-roommaten som jag älskar. Han är jätteskön. Men han duschar. Och vi har liksom en regel att man måste säga till innan, eller fråga om lov typ innan man duschar just på morgnarna. För att folk behöver springa in och gå på toa eller borsta tänderna som jag behöver i det här fallet. Och jag skulle också behöva gå på toa innan jag ska åka till skolan och för jag måste åka buss och grejer. Men det verkar som att jag får ha skitäcklig andedräkt och vara kissnödig under min bussresa. Skitsamma, nu ska jag i alla fall packa min ryggsäck och börja gå till bussen. Okej, jag ser sjukt äcklig ut. Men at the moment, jag har precis gråtit hur mycket som helst. Jag har typ haft en panikattack. Jag har aldrig haft en panikattack, alltså en fullblown panikattack. Men jag har varit väldigt nära på att få en flera gånger tror jag. Och det är alltid typ i skolrelaterade grejer, alltid när jag typ pratar med lärare. Jo, anledningen till varför jag har gråtit i typ en halvtimme är för att jag fick 0 av 100 på min psykologiinlämning. Jag fick 0 av 100 på min psykologiinlämning. Och den här psykologiinlämningen har jag suttit med i sådär 6 timmar. I 4 dagar höll jag på att skriva den här essayn. Som jag nu fick 0 på grund av plagiat. Vilket absolut jag har tagit. Man var tvungen att ha olika sources. Så jag har tagit från dem. Men jag har skrivit om allting till mina egna ord. Men hon tycker ändå att det är plagiat. Så ja, jag grät mycket som helst. För jag är så frustrerad på skolan här. Jag är så frustrerad på hur de berättar och hur allt går till. För att det är så jävla olikt från hur det är i Sverige. Så jag satt och pratade med henne och grät hur länge som helst. För att hela mitt GPA och allt det där har ju droppat hur mycket som helst på grund av det där. Vilket absolut suger. Och jag tar väldigt seriöst på skolan. Så det där var bara droppen för mig. För att jag fick panik. Och i alla fall jag satt inne med henne och bara hulkgrät. Och kunde inte sluta gråta. Och jag liksom, alltså fick panik för att jag kunde inte sluta gråta, jag kunde inte andas. Så det kändes som att jag var på väg att få en panikattack. Men till slut så liksom lugnade jag ner mig och så gick det väl över. Men jag, ja, när jag gick ut därifrån för att fortsätta jag gråta inne på toaletten hur länge som helst. Och nu har jag precis ätit lunch och jag har slutat gråta som tur är. Men jag skulle inte förvåna mig om du kommer tillbaka. Nu ska jag snart gå till mattelabbet och fortsätta plugga. Okej, hörni, det är ytterligare en ny dag.
Eller jag vet inte om det är en ny dag, jag kanske inte... Jo, det lär vara en ny dag. Jag filmar ju alltid bara en minutsklipp. Varenda gång jag filmar, men det är bara för att... Jag glömmer bort, jag filmar när det händer något roligt och sen så händer det inte så mycket mer roligt. Så då filmar jag med någon annan dag. Men jag tänkte göra en liten update för att jag tror att ni kan tycka det här är kul. Just nu i alla fall så sitter jag och pluggar statistik för att jag har en midterm i statistik på tisdag. På kapitel 4, 5, 6, 7, 8. Ja, så 5 kapitel, men det är liksom... sektioner i alla kapitel så är det 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5. Så det är sjukt mycket. Men vi behöver inte prata mer om det för det är jättetråkigt. I alla fall så finns det en, jag vet inte om jag har berättat om att jag har en crush i mattelabbet dit jag går varenda dag. Och i mattelabbet så sitter jag alltid och pluggar med en äldre man. Han heter Allan, jag tror inte han bryr sig så mycket om jag säger hans namn. Men vi i alla fall pluggar, han hjälper mig jättemycket med statistiken, vilket är jätteskönt. Men sen finns det en annan kille som jag har haft en crush på hur länge som helst. Och han lär inte ut statistik, så det suger. Men jag i alla fall har spanat in honom och jag har inte vågat prata med honom. Vi har pratat några gånger, men liksom det finns inte så mycket för oss att prata om eftersom att han inte kan hjälpa mig med statistiken. Så idag i alla fall tog jag modet till mig. Alltså det jag har gått och tänkt på det här jättelänge. Flera månaders tid. Men nu i alla fall tog jag modet till mig att ge honom en lapp med mitt nummer. Men jag gjorde det så jävla osmidigt så nu mår jag bara skit. För att en normal människa hade ju typ gått fram och börjat prata. Och liksom... Oj, vet du fan. Sagt, jag tycker du är... Min smak här, vill du ha mitt nummer? Nej, jag skojar. Så ta inte mina tips, så där ska man nog inte göra. Men det jag gjorde i alla fall, vilket bara är jätte cringe nu när jag tänker efter. Men jag var så jävla nervös. Jag i alla fall skrev mitt nummer. Ska vi se om jag har, här har jag häftet. Jag outar verkligen mina pinsammaste stunder här. I wish I knew you wanted me. Här, från den här sidan drog jag ut en liten pappersbit. Ska jag spara så att våra framtida barn kan se? Nej, ska jag verkligen inte. Åh, i alla fall. Jag drog ut den där pappersbiten från det där pappret och så skrev jag mitt namn och ett hjärta. Så cringe. Och sen mitt nummer under mitt amerikanska nummer. Och sen så vek jag ihop den och så gick jag fram till honom som satt vid ett annat bord. Och... han satt liksom nere och kollade på sin dator. Som typ var höll han inte på att hjälpa någon. Det hade ju varit ännu stelare. Men han höll på att kolla på sin dator. Och sen så ville jag liksom inte bara typ kasta lappen på honom. Men lägga den där. För min plan var ju att springa så fort jag hade gett honom lappen. Men då hade jag inte vetat vem lappen kom ifrån. Så jag går fram. Och står där som en telefon. Och då märker jag att jag står där. Så han kollar upp och bara... hi, typ. Och då ger jag honom lappen. Så han tar lappen. Och sen får jag panik. För alltså jag vet inte. Aj, jag vill inte att han ska öppna lappen framför mina ögon. Men jag vill inte heller ge honom lappen och springa därifrån. Utan att säga någonting. Det är jättekonstigt. Så mitt nervösa jag är helt skakig. Det enda ordet jag får ut är a little note. Jag säger de orden. Och sen så vänder jag på klacken och går därifrån. Och det var inte så att jag gick ut från mattelabbet. Jag gick tillbaka och satte mig på min plats. Men med ryggen mot honom. Alltså han måste tycka att jag är världens konstigaste person. Ja, det förstår inte att han inte har smsat mig. Och det har gått... ja, jag vet fan. 5 timmar typ. Så ni kan ju rösta i kommentarerna. Tror vi att han kommer skriva eller tror vi att han är livrädd och kommer säga upp sig från mattelabbet? Nej, jag ångrar i alla fall mitt beslut nu och jag tänkte att det kanske skulle kännas lite bättre när jag hade pratat med er om det. Men snarare tvärtom, nu hör jag ju stört det här låter. Ja. Jag ska fortsätta plugga och dränka mina synder i plugg. Sorger heter det. Så uppdaterar jag er om han hör av sig någonting under helgen. Det är en torsdag idag, jag har inte skola imorgon och det är helg imorgon. Eller ja. Min helg börjar imorgon, så jag måste tillbaka till mattelabbet på måndag för att jag har tentan på tisdag. Alltså jag var ju så bombsäker på att han skulle skriva till mig, för jag tänker att om man ger någon ens nummer så skriver man väl ändå, det är väl hyfs. Men nej, tydligen inte. Alltså det kan ju vara så att han har en flickvän också, det har jag ingen aning om, jag frågar inte det. Så det är det jag försöker försäkra mig själv om när jag mår skit. Men om inte han har skrivit till mig innan måndag, då blir det jag som ställer mig i skamvrån. Alltså, åh, vad är det jag har gjort? Jag ska inte tänka på det mer.